för mig är det så att jag verkligen älskar att vinna och älskar att liksom känna mig nöjd och klara nya grejer. Så att det är det som jag varje dag tänker på. När man gör någonting första gången, då är det alltid läskigt, men sen när man har gjort ett par gånger, då är det inte läskigt längre. Min mamma sa alltid att jag stod mer på händer än vad jag gjorde på fötter när jag var liten, så att det var bara att jag älskade att göra det. Det är en fantastisk känsla att behärska sin kropp på det sättet som en gymnast gör. Att till fulländning kunna styra varje rörelse i en volt eller en piruett eller i ett hopp eller så. Så att jag tror att det finns en sån enorm glädje i det. Det är en väldigt häftig känsla att gå in i en VM-final med 23 000 som bara skriker och alla kollar på dig. Det är inte varje dag du får det på jobbet kanske. Så att det är en väldigt härlig känsla att gå upp och visa upp sig i fullsatt publik. Sådär. Och jag älskar att tävla. Veronica gick lite före och visade väg och visade att det var möjligt att ta sig till ett OS. Det är ju jättemånga av de här nu yngre tjejerna som har sett Veronica, såg henne på OS 2004. Och för dem blir det en dröm att också nå dit. Så att naturligtvis, alla de här tjejerna tror jag, som vi nu har, framförallt i ett juniorlandslag men flera av seniorerna också, de vill till ett OS. Och det är det vi siktar mot nu, det är liksom tveklöst. Jag har som mål att komma till OS 2016 i den här satsningen. Att vi då ska komma dit som ett lag. Och jag vill då vara med i det laget såklart. Alltså det skulle ju betyda jättemycket att komma med till OS. Det är ju liksom det man kämpar för. Det är ett otroligt utmanande mål. Men ser vi på kvaliteten som finns i det här gänget som vi nu har, så finns kvaliteterna. Det finns nivån. De ligger fantastiskt bra till för sin ålder juniormässigt om vi tittar i ett internationellt perspektiv. Så att det är absolut ett realistiskt mål. Idag har vi ett antal talangfulla tjejer och vi har en hel del yngre tjejer som kommer underifrån. Och alla har kapaciteten att komma upp till den högsta nivån. Jag skulle väl ranka oss någonstans på juniorsidan, i alla fall bland de 15 bästa i Europa. Och totalt sett, idag kanske vi är på 20:e plats eller något sånt i världen. Vad som var spännande att vi fick höra av Adrian Stan, som idag arbetar som ansvarig för det engelska landslaget. Det var ju att han efter VM 2009 konstaterade att Sverige tillsammans med Colombia var de två länder i världen som har gått mest framåt de senaste åren. Det som krävs av oss som tränare och av gymnasterna och av alla runt omkring, det är att vi gemensamt satsar och att vi tror på det som vi gör. Men naturligtvis så är det hårda arbetet som i slutändan ger resultatet. Om vi pratar gymnastik så har vi idag en väldigt unik situation som jag inte har haft tidigare i svensk gymnastik. Vi har en grupp tjejer i åldern 11 till 17 år som ligger på en nivå som vi aldrig varit i närheten av tidigare. Dessutom så har de tränare runt omkring sig som har kunskapen, som är nyfikna och som dessutom har inställningen att det faktiskt går att ta medaljer. Och de här sakerna tillsammans då bidrar ju till att väcka vår nyfikenhet och det ger oss också mycket förhoppningar och det är det vi pratar om, det är det vi vill ha. Och därför känns det ganska självklart att vi ska gå in och ge de här tjejerna och folket runt omkring chansen att göra den här satsningen, att försöka förverkliga deras dröm och gå mot Rio då 2016. Det är ju liksom den högsta tävlingen, den största tävlingen som man alltid, ända sedan man var liten, det var liksom man ska vinna OS, det är den högsta drömmen. Så att självklart är OS ett stort mål. De är grymma så jag håller tummarna för att alla orkar, håller sig hela. Och förhoppningsvis står vi med lag på OS 2016.